Hallå på er, hoppas ni har det fint. Nu blir det pizza. Ja, men innan vi satt igång kommer vi såklart att behöva en fin liten deg. Och den gjorde jag så här. Precis, och den deg vi ska göra idag kallas en kalljäst deg. Vilket betyder att vi kommer att behöva göra denna dagen innan själva pizzaskapandet. Så i en blandbunke blandar vi egentligen bara mjöl, jäst, salt och vatten. Sen knådar vi bara ut degen tills den är slät. Antingen i maskin eller för hand. Och det vi är ute efter är att göra degen elastisk, det vill säga att vi arbetar ut glutenproteinet i degen så att degen till slut känns lite så här spänstig av sig. Därefter delar vi bara degen i två, rullar ihop dem till små fina bollar och lägger dem i varsin mjölad skål. Som vi sen bara plastar och ställer in i kylen över natten och kalljäser dem. Så där ja, inga svårigheter alls, eller hur? Jag har tagit ut den här degen från kylen och den är liksom, som ni ser, lite bouncy och så. Jag kan tycka att så här nattjästa degar så här, som att lägga 12 timmar, 24 timmar, 72 timmar blir snäppet godare. För att man låter glutenet utvecklas. Man låter liksom smakerna bli mer och man hinner dra ut det så blir det mer spänstigt och finare. Det blir bara bättre helt enkelt. Så det tycker jag verkligen vi ska ta och göra så här. Man kan också, om man känner för det och man vill vara lite busig, dra ner till sin närmsta pizzeria. Köpa en deg därifrån, de brukar vara generösa. Eller så köper man en färdig deg i någon, vilken handel som helst helt enkelt. Men pizzadegen är i alla fall klar. Och nu tänker man att då kommer vi till dagens sponsor. Och det är Göll och deras mumsiga snacks. Det är supergoda snacks med mycket smak som passar perfekt till tapas, fredagsmyset, charkpikan eller till utflykten. Och dessa godingar finns i en mängd olika smaker och format, såsom sticks, chips och snacks. Testa gärna vitlökssmaken om du är sugen på det, eller min personliga favorit, chili salami chips. Den är fin den. Göll snacks är små mumsbitar av hög kvalitet och som smakar gott och som passar till massor av rätter. Testa höj dem i pastasallarna eller gör en mustig gryta med dem eller bara ha dem bredvid dig och käka dem medan du lagar mat. Så bara kika in på de här härliga snacksen va, som man kan konsumera medan man bakar pizza. Vi ska dessutom använda sig av dessa här. Så här salami i all sin enkelhet. Bara titta vad vackra de är. Och smakar mumma. Och som sagt, de här rackarna finns ju massor med olika smaker. Och intresserad av att kika mer på dessa så finns det en länk i beskrivningen. Då så, då tänker man att vi tar den här degen, lägger den åt sidan för tillfället. Ugnen, den är på 250 grader, maxad liksom, på hög värme med andra ord. Och jag har dessutom en pizzastål där inne, en pizzasten och liknande. Har du inte det så vänd på en plåt, bara kör på plåten. Nu så ska vi prata om den här racken här. Det här är tomater. Vi ska göra en busenklast, alltså så här, i det här receptet, den här videon, tänk på mig bara ska liksom vara grundpelaren. Det ska vara liksom den videon du går tillbaka för att lära dig så här, men hur gör man en bra pizza? Och som du sen kan utveckla vidare, som du själv sen kan så här plocka och välja vilket tillbehör eller godhet du vill ha på din pizza. Så, passerade tomater här nu. Det är krossade tomater som jag bara dragit genom en sil. Jättetrevliga, jättegoda, mumsiga som bara den. Vi ska göra pizzasåsen. Och den är... Det är busenkel att göra faktiskt, rent och sagt busenkel. Jag kommer att lyxa till lite grann, men vi börjar med att ha i salt, självklart. Lite salt, langas i här nu såklart. Jag gillar dessutom, har ju lite oregano, så är det oregano och vi. Du kan köra färsk om du känner för det, eller vilken annan krydda som helst. Vi kommer att langa i lite hetta. Nu, jag tycker väldigt mycket om sambalek, en typ av chilipasta. Så den kommer vi också bara tjoffa i lite grann sådär. Och sen så har vi dessutom en sån här liten rackare. Det här, det är King Solo, en typ av vitlök. Nu, varför jag vänder mig om just den här rackan, det är dels för att jag orkar inte skala så här 4-5 klyftor. Det här är ju lätt så här 2-3 klyftor ungefär. Så den ska vi också bara ta och riva ner. Jag skulle kalla den här King Solo för latemans vitlök om jag ska vara helt ärlig. Hur som helst, den här rackan, det river vi bara ner. Och sen så går vi bara i med en trevlig liten olivolja också. Det är bara några matskedar sån här. Så där någonting då. Och sen nu... Så tar man bara och mixar ihop det här va, till en fin, trevlig tomatsås. Man kan koka den om man känner för det. Man kan låta den puttra i flera timmar och så. Men helt ärligt så har jag testat. Och jag tycker det blir godare när man bara har den neutral så här. Så att man kokar inte upp det utan den får koka tillaget liksom i ugnen med pizzan. Nu kommer vi inte att använda allt detta för vi har några degar. Men det som blir över, koka bara en klassisk pastasås av det. Smart lite tips. Så där då tar vi fram pizzerian, käkar lite snack till för hej det är gott. Och sen ska vi bara ta och langa ut detta här. På bordet. Så, vi lyfter upp den här rackan lite grann så här va. Och så slänger vi ut den på bordet så här nu. Titta vad trevligt och fint. Och nu är det så här, jag är ingen expert. Jag är ingen pizzabagare. Men jag har lite knep kring hur jag gör för att lyckas få fin en liten så här. En trevlig liten pizza va. Så det man ska tänka på är att inte trycka på kanterna här. För då så blir det inte fina kanter. Utan man pressar liksom med fingrarna runt så här. Så man liksom går runt
ta ut. Och det man gör är att man töjer på degen, det vill säga man drar ut glutenet. Så man vill inte åt att det ska gå så här, spräckas eller gå sönder ju. Och när man kommer till en viss storlek här kan man alltid lufta upp lite grann. Sen börjar man snurra och samtidigt så här drar ut så här medan man går. Så ut, drar ut, drar ut, drar ut och snurrar samtidigt. Så får man fram en fin liten pizza till slut. Så det är någonting, nu har vi fått ut en fin pizza här nu. Det behöver inte vara så här perfekt rund för hej vi amatörkockar. Så vi lagar så att det ser hemmagjort ut. Det är lite mysiga. Ta fram en liten spade här va. Har du inte sån här så kör på liksom bakplåtspapper eller någonting. Och slut tänker man att vi mjölar in lite grann här först bara. Liten smet av mjöl här va. Så att den glider av lätt. Sen så bara lyfta upp den. Oj vad den glider. Oj vad den glider. Nästan lite för bra. Hoppsan då, hoppsan då. Nu så tar vi fram tomatsåsen. Och sen enkelt här nu så bara vi kör på den. På den här goda, härliga pizzerian va. Pizza med den. 15 gastar på körmarkista. Jo, ho, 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 en flaska med rom. 15 pirater på körmarkista. Jo, ho, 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 ho. Vi ska i alla fall toppa den med väldigt klassiska enkelt tillbehör. Kommer såklart gå på med mozzarellaost. Riven sådan. Så jag bara kommer att strö ut lite grann här så här. In and around tänker jag mig. Så där. Jag tycker att det är väldigt mysigt att bara göra lite så här pizza lite grann då. Lite salt kan vi också toppa med bara för att liksom. Och sen så tänker jag att vi toppar på med de här härliga klassiska salami-snacksen eller chipsen. De är så mysigt gulliga så vi kör bara på dem lite in and around så här bara. Titta vilken trevlig liten racka. De är så perfekta till pizzan också. Titta här. En där, en där, en där, en där, en i min mun, och en där, och en där. Så där, då har vi pizzan redo för ugnen. Nu åker den bara in där i cirka 5-10 minuter, eller tills den ser fin ut, beroende på hur stark din ugn är. Jag skulle tippa på detta kanske ta bara en 3-4 minuter egentligen. Så nu, tjoffas den in. Oj, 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 vilken god skapelse. Och se hur snabbt osten smälter. Och skådar den här fina skapelsen. Alltså på riktigt. Nu blev det riktigt varmt om stjärten. Men det var, jag stänger den här för annars blev det för varmt för mig. Bara lyssna. Det där är ett fint ljud. Nu tänker man bara, vi är alldeles klara här nu också. Jag kommer vilja toppa den här med lite grejer. Ett kul sätt att toppa grejer, pizzor. Jag kör lite krisp på, alltså något krispigt. Så det jag har här, det är lite brödfnulor. Man kan köra stekt panko också och liknande. Men detta är egentligen bara grovt bröd. Eller bröd som jag bara rivit ner på grova sidan. Och sen bara stekt lite grann. Så nu kör jag bara på lite sådana här rackare. In and around också. För jag tycker det blir gott till. Du kan köra nötter eller frön eller något annat också såklart. Men det här tycker jag blir trevligt till. Sen ska vi såklart också köpa lite basilika. Sen har vi en fin, fin pizza. Redo för att konsumera. Receptet till den här hittar såklart ner i beskrivningen. Tack till Goll för ett fint samarbete. Nu äter vi pizza. Ja, så det är lite ironiskt för jag har nästan fullt utrustat kök. Men jag har fast igen inte en pizzaslicer. Så saxen får du bli här igen. Nu ska vi se här nu. Vi ska få höra hur krispigt detta. Åh, kolla bara. Och nu klippte jag av det fina här. Jaja. Lyssna här på undersidan. Nice, eller hur? Vill man vara fräck så kan man också köra på lite mer tomat och så här. Så blir det också gott. Tack för er!